Ja, för att läsa hos oss så behöver du egentligen inga förkunskaper. Inte i programmering om du är intresserad av spelutveckling och inte i hur kameran fungerar om du är intresserad av fotofilm. Vad du behöver är en grundläggande behörighet för estetiska programmet och teknikprogrammet. För att läsa på estetiska programmet så behöver du godkända betyg i svenska, engelska, matte och 9 andra valfria ämnen. Är du intresserad av teknikprogrammet så behöver du svenska, engelska, matte, biologi, fysik och kemi och 6 andra valfria ämnen. Sen är det så att om en utbildning är väldigt populär så kommer dina betyg att vara avgörande om du har en plats. Så därför är det bra att försöka få så bra betyg som möjligt i grundskolan. Och för estetiska utbildningar så rekommenderar vi att ligga någonstans runt 200 i meritvärde och på teknikprogrammet något högre.